Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Efter en riktigt tung dag på Stockholmsbörsen igår så har det vänt upp idag. Just nu är uppgången plus 2,5%. Det är något som glädjer oss extra mycket här i Börslunch, för vi firar vårt 100:e avsnitt. Så kul har vi här på Börslunch. Och på marknaden ser det givetvis både kul och trist mitt i den här turbulensen. Vi på Börslunch har givetvis massor av frågeställningar i huvudet. Och vi tänkte faktiskt börja med en fråga som jag fått på Twitter. Och den lyder så här. Frågan kommer i alla fall hur som helst från Mattias som undrar: vad anser dagens gäster krävs för att en trend ska vara bruten? Ja, Jonas, det är kanske en svår fråga. Jag vet inte om det gäller tekniskt eller generellt, men vad säger du? Ja, om man tittar på Stockholmsbörsen då, så har man haft en väldigt fin stödtrend från 2011. Och det är förmodligen den som avses i frågan då. För att den ska anses vara helt bruten då, då ska börsen ha gått ner en 2-3% ytterligare under den trenden. Det har inte skett än, men det har varit ganska nära. I USA har det faktiskt hänt då. Den långa trenden har brutits där, så där får man vara lite mer observant då. Men som sagt, jag tror fortfarande att det finns potential på Stockholmsbörsen då. Så trenden är inte bruten. Trenden är ännu inte bruten. Mattias, vad tror du man vill se för signaler här i rätt riktning eller fel riktning? Va? Det hade varit jättebra om bolagen kunde lägga ut texten lite grann kring Kina, de som har människor på marken där. I Q2-rapporterna pratar man om att ja, det är svagt i Kina och så vidare, men man nämnde inga detaljer egentligen. Nu vill man nog gärna ha lite mer information i den utsträckningen igår. Det skulle vara välkommet. Just det. Vet du vad? Vi ska titta på dagens graf. Idag har vi med oss en helt fantastisk graf. Det är S&P 500s intraday, dagsgrafen från igår. Och frågan är om man någonsin har sett en sån rörelse som vi såg på de amerikanska börserna igår, med kraftiga fall, kraftiga uppgångar och så höll det på sig där hela dagen. Jonas? Ja, det har hänt ett par gånger tidigare då, men det är ett av få tillfällen. Det är väl tre gånger de senaste 15 åren som det har hänt då, så att det är väldigt väldigt ovanligt att vi får den här kraftiga volatiliteten. Men nu har vi ju mycket mer maskinhandel då, till exempel, som ju hjälper till då att generera de här stora skiften, snarare än att det är fingerfärdiga daytraders som är inne och driver marknaden fram och tillbaka då. Hur ska man reagera? Blir man orolig när det blir såna tvärkast? Vittnar de om, är det bara maskiner eller vittnar de liksom att det finns en genuin rädsla? Ja, det tyder på en genuin oro, absolut. Och det är likadant med uppgången idag, att det går upp så pass kraftigt. Det är också ett tecken på osäkerhet. Vi kan väl titta på den grafen på VIX-index till exempel. Det har ju, jag ska inte säga slagit i taket, men nära på. Dagens nivåer är ju topp 5-6 från 1990. Så det är ju ganska extrema siffror som vi ser. Men det här beror ju också på att amerikanska börsen har legat i ett väldigt smalt handelsintervall då. Därigenom har man pressat ihop den här VIX:en då, som ju är framtida volatilitet som det ska prognostisera då. Och när den då bryter ut då, en kraftig rörelse, då får man en väldigt kraftig rörelse i VIX-indexet. Så att jag tycker man kanske överdriver det, skräck och skräck, men ja, läs inte in för mycket i det. Var någon som skrev också att när det når sådana här toppar så brukar det bli ganska bra börsdagar efteråt. Så att jag vet inte om det är en kontraindikator. Det är inte riktigt en ledande indikator, det har vi sett. Ska vi ta och titta lite grann på den senaste månaden på OMX30, vad vi haft för vinnare och förlorare bland de stora bolagen. Det finns en del grejer som är ganska intressanta där, tycker jag, om vi kan få upp den tabellen. Där har vi det gröna, alltså de som har klarat sig bäst. Alla har gått ner givetvis. Ganska intressanta rörelser på många av de där bolagen. Jag tänkte att vi kanske ska hålla oss vid framför allt de som kanske tar ut mest stryk, och det är gruvrelaterat. Om vi kan få upp den tabellen på, som visar till exempel att Boliden är ner 20%, Lundin Mining 16%, SSAB 16% och så vidare. Sandvik har klarat sig ganska bra. Ska man ta det här på uppstuds nu? Det är egentligen två svar. När man har fått en ordentlig botten på börsen, då brukar de här bolagen gå bra, Boliden och Lundin Mining. Men samtidigt så, ja, man kanske ska läsa in lite grann vad som har hänt med råvarumarknaden då. Det är lite svagare efterfrågan i Kina. Priserna har kommit ner ordentligt då. Och det är klart att det kommer ju slå igenom på sista raden för de här bolagen. Så att
Där kanske man inte ska in och spekulera. Jag tror att de kommer röra sig mycket upp och ner, men de är inte för de vanliga placeraren, utan det får ju vara tradingaktier då. Det är ingenting jag skulle ge mig på själv. Så trots att de har gått ner mest så kommer de inte studsa upp mest, utan man ska akta sig för några här i alla fall. Jag tror det är den här miljön, och i och med att efterfrågan på metaller har kommit ner, priset har ju verkligen fallit på här, så den mixen gör ju att intjäningsförmågan sjunker snabbt för den här typen av bolag. Boliden är ett kvalitetsbolag som vi gillar i grunden, men som Jonas säger så är det en väldigt svår miljö även för dem. Men vi ska gå in nu äntligen på vilka aktier man då ska ha faktiskt. I så här volatil miljö så är det många som sticker huvudet i sanden, men Mattias har tagit med sig inte mindre än 10 kvalitetsbolag som han tycker att man ska titta extra noga på just nu. Och vi har delat in de här lite i de första två, en bank och en operatör, alltså högutdelare. Sen har vi, de är ju defensiva de också, men AstraZeneca, Swedish Match, defensiva. Sen har vi byggfastighet och Billerud-Korsnäs och Intrum på slutet där. Om vi börjar med att titta på högutdelarna och banker, operatörer, varför väljer du de här två? Banken, börjar med bankerna, så har ju de en väldigt stabil intjäning. Det går åt skogen var 20 år när kreditförlusterna skenar iväg. Men det har vi inte riktigt i korten som det ser ut nu i alla fall. Så stabil intjäning till en väldigt attraktiv värdering. Nordea exempelvis har gått ner 19% sen toppen, SEB 16% här för mig. Så banker generellt är bra att plocka upp med hög direktavkastning också. Telia har ju tappat också förvånansvärt mycket. Man har den här devalveringen i Kazakstan bakom sig. Vi tror det kan bli vinsttillväxt i Sverige under andra halvåret faktiskt. Så lite vinsttillväxt i Telia till och med, och mycket attraktiv värdering. Och de har ju lovat 3 kronor i utdelning. Och det tror vi de håller. Så man får ju en direktavkastning på 7% där. Så det är attraktivt. Kan vi titta på den graf som du la ut på Twitter idag, Jonas, där du lyfter fram högutdelarna, och där finns ju väldigt mycket. Av 11 bolag du har med så är det 4 som är banker. Även Telia Sonera finns med. Ja. Är det några du vill lyfta fram extra mycket här? Jag tror man kan egentligen köpa valfri bank, och SEB är ju kanske mest intressant som jag ser det, för att det svenska företagsklimatet är ganska gynnsamt. Och det är den bank som får bäst hävstång på det då. Du får en 6% på egentligen vilken bank som helst där. Man ska ha någon lite mer spets där, så skulle jag nog välja SEB i första hand, men ja, har man någon av de andra så är det bara att behålla den här miljön. Senaste månaden så har bankerna gått ner. Du var inne på det, ungefär lika mycket som börsen, ja. Typ exempel. Från toppen betydligt mer. En annan sektor som ni vet att ni båda gillar, det är ju fastighetsindex eller fastighetsbolagen, och det har ju mycket att göra med den inhemska exponeringen, låga räntor och så vidare. Och lägre räntor nu. Och lägre räntor givetvis. Om vi tittar på hur fastigheter har gått här under sommaren, gått ner som allt annat, men klarat sig bättre än börsen överlag. Jag pratade med några räntehandlare igår som sa att de är förvånade att inte räntan har sjunkit ännu mer i den här turbulensen. Om vi börjar där, är det liksom ett räntecase framförallt med fastigheter? Dels har du en som det nu är väldigt stark, hyggligt stark i alla fall, svensk ekonomi. Framförallt inom fastighetssektorn. Och det kommer ju sannolikt fortsätta med tanke på de låga räntorna vi har, och ändå en stabil underliggande ekonomi. Och vi gillar ju framförallt de Stockholmsexponerade bolagen, Fabege, Klövern exempelvis. Och ingenting har egentligen ändrats där, förutom att kurserna har gått ner, och det är ju köpläge. Och bra inhemskt. Du håller med? Absolut. Det är ju bästa tiderna någonsin för fastighetsbolagen med de här låga räntorna. Man har kunnat omfinansiera sina egna lån. De kan göra massor med affärer, förädla fastigheter också, höja värdet. Och varje rapport så höjs ju värdet, fastighetsvärdena. Så att det är ju en fantastisk miljö för dem. Då. Och vilka är dina favoriter? Jag tycker också, så att säga, Stockholms fokus är ju klart intressant, men de som är transaktionsbenägna då. Och det finns ju lite spritt då. Någon som man kanske inte skulle välja i första hand skulle vara huvudstaden där, som inte riktigt har de kvaliteterna. De är inte förvärvsungriga, de har i och för sig fantastiska fastigheter i Stockholm, men de gör inte så mycket med dem. Bra men tråkiga. Joe Tracy, som har varit huvudstaden. Vi får sätta upp Jonas med Joe Tracy och ha en huvudstadsspecial. Ja. Andra, Hemfosa, MP3 har vi pratat en hel del om här i Börslunch. Många som gillar den.
Det är inte Stockholm givetvis, men nej, Hemfosa intressant, ja. Balder intressant, Fastpartner. Ja, det finns flera att välja på. Ja, allihopa. Utom huvudstaden då. Utom huvudstaden då. Och på byggsidan så är din favorit JM, det är också Stockholms exponering. Det är ett extremt fall i den aktien. Ja, ett enormt välskött bolag som har strukturell tillväxt i ryggen. Jag tror inte att man kommer sluta köpa bostäder bara för att det är lite roligt i Kina, utan det kommer nog fortsätta. Hög avkastning på kapitalet och som sagt jättefint bolag som man ska, det är sådana bolag man ska plocka upp när de faller så här kraftigt. Men måste jag ändå fråga dig, JM alltså faller kraftigt under sommaren, över 30%. Om det nu stämmer det, det är låga räntor, det är bra miljö, Sverige exponerar. Vad är det ni missar? Ja, men det man kan vara orolig för det är att man har ju varit missnöjd med marginalen i Stockholm då. Den är ju på en hög nivå ändå, men inte lika hög som varit tidigare. Och då kan man ju fråga sig, aha, om inte JM tjänar mer pengar än så här i den här fantastiska miljön, vad beror det på? Så det är väl, ja, vi vill gärna se en bekräftelse på att de kan höja priserna och få upp lönsamheten från redan bra nivåer, men ännu högre då, till historiska nivåer. Så det är väl det som är lite frågetecken ändå, måste ändå medge. Är det din favoritbygg också? Jag tycker NCC är mer intressant, för den är lite mer diversifierad. Då. Men JM är ju ett Stockholmskål, så tror man på till fortsatt... Till P10? Ja, nu är det ju billigt. Ja. Bra, sen har vi ett annat gäng bolag som du nämnt. Jag tänker på Autoliv och Assa Abloy. Och det här är ju två, min teori det är ju liksom, det är Kina-exponeringen. Autoliv är den bolag på börsen som har störst direkt exponering mot Kina. Fallit kraftigt. Även Assa Abloy har hyggligt stor exponering. Mm. Är det verkligen momentum för dem nu? Även om man kan tycka att man fallit mycket, men vågar man gå in i dem nu när det fortfarande är Kina på tapeten? Ja, jag tycker det. Man ska komma ihåg att bilförsäljningen inte säckar ihop i Kina då. Och den produktion man har där går ju naturligtvis väldigt mycket till kinesiska bilmärken då. Mm. Men man exporterar ju en hel del. Jag har varit och besökt fabriken i Shanghai och fabrikschefen sprang efter mig och you have to tell Mr. Carlson I need more space. Och det är liksom, vilket jag också hälsar honom när jag träffar honom då. Så att det går ju väldigt bra för dem. Sen ska man också komma ihåg att Takata, den stora konkurrenten, har enorma problem här med sina krockkuddar. Och, ja, den enes bröd. Ja. Så att jag tror att de har goda förutsättningar. Jag köper alla de argumenten givetvis. Men när vi är inne i en sån här börs som vi är inne nu, där det är väldigt mycket blickar mot Kina, rätt eller fel, att momentumspelarna kommer ändå rata de här aktierna. Oavsett värdering och utsikter. Man ska ju köpa bra bolag billigt. Och Autoliv är ju ett... Men det kan bli billigare. Exakt. Autoliv är ett typiskt bra bolag. Mm. Det är där man ska plocka. Men sen vilken nivå, om det är nu man ska fånga kniven eller längre fram, det är ju den riktigt svåra frågan. Men borde inte vara något större fel att plocka upp den nu. Med risk för att, visst, det kan falla ytterligare, det vet jag inte. Men på övertiden så har de en enormt stark marknadsposition som blir ännu starkare då, till och med. Och en stor Kina-exponering bör över tiden inte vara ett problem. Man ska ju tänka på nu också att Europa går ju tydligt bättre, vilket gynnar dem, och en ännu större marknad för dem. Så man får ge och ta lite grann. Och Assa avslutningsvis. Kom förvånansvärt med en svagare rapport än väntat. Det brukar man inte göra. Nej, absolut. Men väldigt välskött bolag, fantastisk ledning. Kommer fortsätta köpa på sig komplementära förvärv, fortsätta växa organiskt som de gör. Det tycker jag också är läge att plocka på då. Fantastiskt fin trendaktie då, så att bra kvalitet. Det är lite roligt att vi ändå har differentierat här. Vissa ska man inte bottenfiska som gruvbolagen, men man ska ändå våga sig på sådana som Autoliv, Assa. Vad ska man också aktas för förutom gruvbolag? Är det något annat ni känner? Det är bara att köpa rakt av nu förutom det. Frågan är väl egentligen om man ska köpa, jag vet inte om man ska köpa idag. Det finns ju ändå en risk att det här är början på någonting värre. Det ska man inte blunda för. Man har ju pratat i flera år om att Kina investerar kanske lite för mycket i sådana saker som man kanske inte borde investera i. Vi har det kinesiska banksystemet som man ifrågasätter har gjort under många år. Och är det nu det här kommer synas och vi får ett större fall? Jag vet inte, men, och det är inte vårt huvudscenario, men det finns ju ändå en viss sannolikhet för det.
Ja, just nu ser det i alla fall ut som att man ska vara lite happy. S&P-terminen tror jag indikerar plus 3%. Är upp en dryga procent just nu och Nasdaq är lite mer än så. Så det känns ju skönt just nu. Och vi kommer sända extra idag vid 15:30 vid öppning i USA. Och vi kommer även sända imorgon. Då är Stefanie Gabrielsson och Mattias Sundling här. Så vi ses både i eftermiddag 15:30 och imorgon 12:15. Tack för idag.